Djupad förståelse av det övernaturliga. Nutida mystik i Sverige. I dagens Sverige fortsätter intresset för mystik att blomstra. Och det finns acceptans för olika andliga och alternativa terapiformer. Från yoga till healing sessions. Många finner tröst och insikt genom moderna mystika praktiken. Mystiken har inte undgått popkulturens radar. Från böcker som Män som hatar kvinnor till filmer som Det sjunde inseglet. TV-serier som Midnatt sol finns det en tydlig inspiration hämtad från mystiken. Popkulturen har blivit ett plattform där mystiska idéer och symboler når en bredare publik. Framtiden för mystik. Mystiken fortsätter att utveckla sig och anpassa sig till det moderna samhället. Frågor om existens och andlighet kommer alltid att vara en del av det mänskliga sökandet. Det ska bli spännande att se hur mystiken kommer att forma och påverka vår framtid. Tack för att ni